Hej och välkommen till Pallets kök. Idag ska jag göra paj. Kycklingpaj till ikväll. Det var så länge sedan jag gjorde. Så jag köpte en finform igår. Som jag hittade på min favoritköksaffär här i Helsingborg. Och jag tänkte, jag måste testa att göra paj ikväll. Så det ska jag göra. Och använda min nya form. Kitchen Corner heter den i Helsingborg. Alla mina verktyg ni ser och ganska mycket porslin och skål så köper jag därifrån. Så då tänkte jag, jag har en jättegod recept på pajdeg som jag har gjort i flera år. Och det är inte ofta jag gör paj. Och när jag gör så gör jag dubbelrecept så kan jag göra två pajer. Det är alltid gott att ha i frysen. När man kommer från jobb och äter och inte orkar eller man vill bara softa och inte hålla på så mycket käket. Då kan man bara ta fram och värma. Gör bara en sallad så är det middag eller lunch klar. Så ska jag inte prata mer. Nu sätter vi igång här. 4 dl vetemjöl. 150 gram smör. Och en halv deciliter kallvatten. Jag kör dubbel, så jag kör 8 deciliter. Nu har jag i 8 deciliter, så nu är det 300 gram smör. Det är kylskåpskall som jag delar i bitar. Och en deciliter kallvatten. Så. Och nu är det bara köra. Nu har jag kört min deg i matbredare. Suttar ut. Och bara knåda. Och nu kommer jag att lägga den i en plastpåse. Och i kylskåpet. Ska gå på en lång promenad. Och när jag kom hem så är min del klar att bakas. Nu har jag kommit hem från en lång promenad. Det blev 11,2 kilometer. Det känns gött. Jag tänker skulle göra min kycklingpaj. Jag gjorde deg innan jag gick ut. Och nu ska jag dela min bacon. Och det ska bli sån där knopprig stek. Och sen ska jag dela min kycklingfilé. Som jag ska steka också. Men separat. Vi börjar med att dela här på bacon. Och så sen tar jag med er när jag fortsätter där borta. Min bacon är där borta. Man håller på. Den ska bli sån där knapprig. Så jag tar ett tag. Här har jag smör. Jag har delat min kyckling och jag lägger på i pannan där. Bacon kommer jag använda bara i sista. När allting är i formen, då kommer jag att strö på bacon över. Kyckling är. Den ska kokas också, stekas. Den ska vara klar innan den kommer in i ugn. Och så tar jag salt. Och nu är jag lite kluven. Jag har en påse spinat i kylskåp. Så jag undrar som flundrar om jag ska lägga pajen. Jag vet inte, jag kan inte bestämma mig än. Vitlök. Ganska mycket.
nu peppar. Så. Så nu får det steka på här ett tag. Nu och min bacon blev alldeles knappig. Så den kommer att stå och rinna över tills det är dags att använda. Kyckling, den håller på att borta. Och nu är det blev dags för champignon. Jag stekte i den där panna, stekte jag bacon. Och jag kommer inte att kasta bort det, eller bort vätska fett. Jag kommer att ha champignon där, för jag tycker att det kommer att ge en bra smak i mina champignoner. Alltså ni skulle känna dofter med champignoner i den där baconfett. Mm. Och sen tar jag lite vitlök. Och ingen salt, ingen peppar, ingenting. Bara lite vitlök. Det ska blandas sen i kyckling. Och kyckling är redan svartpeppar och salt. Så behövs inget mer. Så, nu får jag bara putta på här. Och jag ska hämta en till kastrull. Där jag ska koka grädda, crème fraîche och tomatpuré. Och så i slut lägga på parmesan. Den ska dit. Och sen den där gägga ska blandas där. Och till slut bacon. Och i pajformen. Det brillar bra. Medans min kyckling håller på att bli klar. Och champignon håller på att stekas. Så är det dags att leka lite med det. Jag får trycka in deg i min pajform. Och jag grädde inte deg innan. Jag har tillsammans med mat faktiskt. Det är många som grädde innan. Men jag gör inte det. Jag kör allting tillsammans. Inte fram och tillbaka i ugnen. Men var och en har sitt sätt. Och mitt är den där och det funkar för mig alldeles utmärkt. Och till den där kycklingpaj, jag kommer att servera en sallad med lite gott och blandat. Och ja, det blir middag ikväll. Det var länge sedan faktiskt. Så det ska bli jättemumsigt. Och äta paj igen. Det ser jag fram emot. Så. Det är bara fortsätta. Och håller på. Tills den är klar. Min kyckling är färdigstekt nu. Så jag häll på lite torkad timjan. Så. Är jag nöjd. Sådär. Det doftar så gott. Jag är klar med svampen. Så jag tog inte en annan kastrull. Jag kör samma. Spara på disken. 2 deciliter crème fraîche. Och 2 deciliter grädde kommer jag i. Så. Och lite till. Så. Och jag ska i lite tomatpuré också. Så tomat på det.
det ganska bra där. Och när den har kokat så kommer jag och i parmesan. Men nu får det koka ett tag. Jag har stängt av värma från platta. Och jag hade parmesan och reggiano, det är min favorit hemma. Så jag kommer att strä på. Så. Det var inte så mycket. Men det räcker. Så. Det är klart. Och nu kommer jag att lägga den på kyckling. Som ni ser har jag lagt min stekt kyckling på min pajskål. Och nu lägger jag på den goda såsen. Det doftar fantastiskt. Det säger jag alltid. Vad tänker ni? Men det är sant. Jag vill dela på champignonerna. Det blir överallt. Annars är det lätt om man gör med sås att de bara hamnar på ett ställe. Nu har jag lagt på hela fyllning. Tar jag min knoppstrikt bacon och bara försöka ge lite överallt. Det blir fint också. Det ska bli himla spännande att testa den. Kul att hitta på nya saker. Sådär. Nu kommer jag köra in i ugn i typ 200 grader. I 25 minuter, 30. Något sånt. För allting är klart. Det är bara skal som ska gräddas. Så där ja, klart.